våra lingvistiska ekvilibrister har tagit plats vid bordet. Sara och Patrik, hur mår ni? Bra. Bra. Idag ska vi bli lite fulla i munnen. Säg det snabbt 25 gånger. Lingvistiska ekvilibrister. Vi klarar inte ens en. Patrik mår extra bra. Du har ju blivit prisad, Patrik. Stort grattis. Fick pris vid tidskriftsgalan igår. Igår kväll blev jag hedrad som bara den. Sveriges tidskrift. Som fan, det var jävligt kul som jag brukar säga. Sveriges tidskrifters stora pris. Så fan, vad bra. Ja, det var häftigt. Hur känns det att säga så? Eller hur? Ja, jag fick jävligt jobbigt helt enkelt. Era primitiva reaktioner får mig att läsa ett tittarbrev här. Oj. Måste era programledare på TV4 svära så mycket som till exempel René Nyberg? Ska vi peka ut René? Ja, René Nyberg. Just gjort det. Hon använder ordet jäklar ett flertal gånger per program. Visst borde man kunna kräva att man inte använder svordomar som offentlig i media. Jäklar, är det en svordom ens? Ja, jo, men det är det väl, eller? Ska vi fråga er? Ja, vi kommer återkomma till alla de här omskrivningarna för djävulen lite senare. Ja. Men är det något att uppröra sig för om man är språkintresserad? Alltså, är det något upprörd? Om man blir upprörd så blir man ju upprörd. Det kan vi nog inte recensera. Alltså, om någon använder ett språkbruk som man reagerar på så är det kanske programledarens roll att försöka använda ett språkbruk som inte upprör. Det beror ju på vad man har för roll. Å andra sidan så finns det många som blir upprörda över hen. Absolut, och ska man då använda det? Precis, ska man då göra det? Men jag tänkte säga, jag kommer komma ut nu som lite grann konservativ i det här läget. Alltså att svära är ju att bryta ett tabu egentligen. Det är det går ut på. Och vad gör det då? Då måste man vara medveten om att man gör det. Och sen så blir det ju också, inom vissa kretsar så svär man mer. Då blir det ju mindre av ett tabu. Men det betyder inte att det här tabut försvinner från andra kretsar. Så att vill man vara säker på att inte uppröra någon så ska man inte svära. Sara, jag ställer mig helt bakom dig. Jag håller med fullt ut. Och också håller med Eva-Britt. Nej, jag tycker inte att vi ska svära. Det kändes jättekonstigt och det gjorde vi ju som ett grepp nu förstås, Patrik, absolut. Både du och jag. Men jag håller med dig, Sara. Men man kan komplicera det lite grann också med att säga att språket i tv överhuvudtaget har blivit mer informellt, alltså mer vardagligt. Och då kommer också såna här saker in i språket, som svordomar. Det är ganska svaga svordomar. Man säger inte könsord till exempel. Mm. Utan det är kanske just jäklar eller nedrans eller järnspikar. Steffa har sagt ankballe flera gånger. Det tycker jag är lite starkare. Men det var ju på uppmaning att du skulle säga mitt favoritsvordord. Du har sagt det. Nej, men alltså överhuvudtaget så är det så att då kan man också se, det är också skillnad. I en nyhetsuppläsare svär väldigt sällan, medan man kanske i ett underhållningsprogram eller så där man har ett ännu mer informellt språk. Men då, det är möjligt att svordomen då används så effektivt som den kan. Om någon inte brukar svära och sen plötsligt gör det, då är det ju förstärkande. Min verkligen. Mamma gjorde det en gång. Till dig? Svor hon en gång? Ja, jag var 12 år och hade fortfarande inte städat mitt rum. Och det hade varit en fight om det i några veckor. Och så kom hon in i mitt rum och så sa hon så här: nej, Sara, nu blir jag så jävla arg. Gissa vem som städade sitt rum. Finare än någonsin förr. Hon har aldrig hört henne svära efter det heller. Ja, då får det effekt, förstås. Mm. Vet ni var man svär mest i landet? I Göteborg har jag hört. Men det, ja. Du har rätt. Jag antar att du syftar på den här undersökningen som har gjorts i Sverige och Finland, väl? Ja, den fullt vetenskapliga undersökningen. Man har frågat 7 göteborgare och de har och de tillstod att de svor. Alltså, jag tycker inte vi ska dissa undersökningen, men slutsatserna kanske. De svarar så här i varje fall i Göteborg. Helvetes jävla skit. Vad säger du när du svär? Jävlar eller helvete, kanske. Jag säger fan, bland annat. Ja, men fan och jävlar tror jag är väl de som är kanske ett litet helvete. När katten är elak, då säger vi jävla kattjävel. Så. Det kan vara en jävla skitundersökning, jag vet. Ja, så här kan det låta. Enligt samma undersökning så svor man inget i Osby. Ja. Behövs svordomarna? Alltså, svordomar behövs absolut. Vi behöver ju svordomar just för att markera vid tillfällen när man just vill
ta i på något sätt. Sen kan man ju gissa, alltså, antingen så finns det en väldigt arg tant i Osby som liksom håller alla i schack. Eller så är det så att just de personerna som råkade sitta i de receptioner, det var väl i receptioner ja, som de hade gjort. Biljettluckor. Och så. Mm. Att just de personerna just där inte svor. Så att, svårt att säga riktigt att ingen svär. 100% är ganska osannolikt. Det kanske var biljettluckan till Sen kan man ju Pingstkyrkan. Också tillägga att de biljettluckorna som de undersökte just i Göteborg, det var till sportevenemang. Om det säger någonting. Där svärs det lite mer. Ja, alltså för den här undersökningen, det var ju, jag tycker att det är en väldigt smart sätt att få reda på hur talar folk, nämligen att titta på hur man talar i biljettluckor. Så det är ett väldigt smart sätt att undersöka språk. Men sen att dra slutsatsen utifrån det när man har gjort i bara ett mindre antal städer och sådär, det verkar ju mer vara folk som sen har tolkat undersökningen. Forskarna själva drar ju inte så starka slutsatser av det. Utan det är ju de som tolkar det. Men det kan ju ändå vara sant att man svär mer i vissa områden än i andra. Absolut. Det måste ju vara så i och med att svordomar då får en starkare... Ja, men i bara olika familjer så är ju uppenbarligen då svordomar olika starkt. Så det är ju klart att det också skiljer. Får jag säga bara en sak till om det här? Det var så roligt att höra de här personerna. Att precis som när vi svor där i början på programmet så kunde man se även de här att de låg lite osäkert sådär, för att även de kände så här med mikrofon. Eller busigt. Det är busigt, det är lite, det är någonting. Ja, det är opassande. Får, det är opassande. Ja. Och det är bra. Får du kolla igen då, för att vi har också vet oss till Malmö. Oj. Och pratat svordomar där också. Och titta nu då får du se. Vad är din favoritsvordom? Fan. Varför det? Funkar till allt. Helvete. Varför det? Ja, det är lite finskt i det också. Det är inget annat. Nej, jag fick sluta svära när jag liksom fick vårdnad om min dotter när hon var 3 år. Då kunde man inte hålla på att svära igen. Eller hur? Så det blev som det blev, så slutade man svära. Men nu har hon flyttat hemifrån, så nu börjar man med lite svära igen. Nej. Jag brukar använda ordet fuck väldigt mycket, tror jag. Fan. Varför det? Den är snabb och den är enkel och jag har kunnat den länge. Sen sitter ryggmärgen. Det är shit. Alltså jag vet inte, jag brukar säga så oftast. Så ja. Varför har det blivit just shit? Jag vet inte, alltså det är så att jag pratar ju mycket mer engelska än vad jag pratar svenska. Så liksom shit är den liksom ganska kort och effektivt, tror jag. Man förefaller ha en praktisk hållning till ordet fan i Malmö. Det går till allt. Ja, det var kort. Jag har kunnat det länge. Det är lätt att memorera. Ja, men det är uppriktigt i alla fall. Jag kan tänka om det här. Vi vill inte berätta vad vi röstar, men vi kan berätta hur vi svär. Ja, men det är väl härligt. Ja, språk är alltid roligt att prata om. Det är ju roligt med shit och fuck. De här engelskt importerade svordomarna. För de tappar lite av sin laddning när vi plockar in dem i svenskan. Så att de är mycket grövre i ett engelskt, alltså i London eller New York eller så. Det är bäst att komma ihåg det när man åker dit. Ja, men på riktigt alltså, ska man inte säga shit, jag tappade väck, I dropped my coin här. För då är det inte lika. Men här kan shit nästan vara bara ett fyllnadsord, inte ens en svordom. Mm. Och det märker jag ju på, jag har jobbat länge som SFI-lärare och jag menar, lär man ut svenska svordomar, då kan ju de bara använda dem. Jonglera med svenska svordomar utan att någonsin känna att aj, det här som Göta Petter. Ja, för det är ju svordomens grej, det är att den ska kännas. Ja. Liksom. Det, ska ju vara, det var ju därför det tog emot när vi svor. Mm. För det är ju ett kraftuttryck. Mm. Vi vill ha veckans idiom. Vad är det? Det är ett gäng olika ord faktiskt. Den här, det är inte ett idiom. Utan det är alla de här omskrivningarna för djävulen som finns. Har vi en lista för 17 för katten, hundan, både katten och hundan. Tusan, attan, järnspikar. Och sen så, jo, men där finns ju ett idiom också. Måla fan på väggen. Men de första här som står i listan, de är ju omskrivningar för djävulen på olika sätt. Det är ju väldigt lustigt tycker jag att vi har de här sifferuttrycken som är svordomar. Det var ju för att djävulen var ett så starkt ord, så det kunde vi inte säga. Så vi hittade på ett annat ord som var liksom, det är ungefär som att säga filbunke eller alltså järnspikar när man egentligen vill säga fan. Eller som min sambo som när hon slår i tån, vilket hon gör ibland, säger fittja Alby Hallunda. Oj! Men det hjälper, vet det du att det hjälper? Alltså det finns det psykologiska undersökningar som visar att om man svär
på riktigt när man gör illa sig, då känns då Men till slut så räcker det om hon säger hallunda. Ja, så förstår du. Precis, och där är vi ju. Graden av smärta. Där är vi snart. Och det är därför det blir hjärnspricka. Ger samma effekt och sen. Och det är därför det blir hjärnspricka. Alltså man har olika sätt. Antingen så har man de här sifferuttrycken som kanske kommer från att man sa så här, tusen jävlar. Och så, så har man bara tusen. Eller så blir tusan. Eller så har vi de här, man påbörjar en svordom och sen så fortsätter man i något lite lugnare. Jag brukar säga gudars skymning. Gudars skymning. Oj, det starkaste du kan. Ja, det var det starkaste jag kunde komma på. Nej. Är inte det? Det är ju en mad tes. Det är ju Don Martin sa alltid gudars skymning, tror jag. Det han och jag. Ja, ni är två då. Det är en bra idé. Vi ska ju snacka fiskare här snart, va? Och då är en av fiskarna heter Ruda. Det här gossen Ruda, kommer det från fisken Ruda? Eller? Kan det? Det är svårt att veta. Det kommer från Grönköpings veckoblad. Emil Ruda. Ja, just som var en gosse. Son till en typ grosshandlare eller någonting annat. Och han var en yngling som beskrevs där. Och så har det bara blivit ett fast uttryck som man kallar det för. Någonting som folk har börjat säga. Men han, intressant. Det namnet kan ju i sin tur ha kommit från fisk. Och den som hittade på namnet tänkte på för fisk, det vet vi inte. Nej, det vet vi inte. Troligen inte på sill, för då hade han hetat sill istället. Patrik och Sara, sjukt kul att ni var här i alla fall. Fantastiskt, välkomna tillbaka. Kom nu.